Ja, vill man ha bra underhållning i februari var det va? Februari. Februari, då åker nämligen ett bra gäng ut på turné. Ja, och det är... Sivan och Andris och Barbro också, men Barbro är inte här. Nej, hon är inte det. Henne ska vi ringa upp och se vad hon håller hus någonstans. Om hon har vaknat. Ja, ja det hoppas vi att hon har gjort. Det är så roligt att ha er här. Kan man säga att ni är Sveriges mesta showbiz-veteraner? Ja, det är vi nog nu. Tillsammans har vi väl hållit på i 185 år, tror jag. Ja, ja det är 61,5 i snitt per näsa. Några av de äldsta i alla fall, faktiskt. Men vi började tidigt. Ja, det gjorde vi. Ja, det gjorde jag var 15. Allihopa började tidigt. Jag var 15 och du var lika gammal. Nej, min själv. Jag var 20. Och ni hade alla tre också ganska snabb framgång. Ja, och sen gick det så här. Därför att vårt grammofonbolag, vi hade samma manager, samma producent, Anders Burman och Börje Ekberg. De sa till oss, vi ska skynda långsamt. Ja, okay, jag kommer vilket jag tycker är synd att det är många unga artister idag, de skyndar inte långsamt. Vad händer när man skyndar långsamt då? Då man håller sig. Man lär sig. Man lär sig med tiden. Alltså, inte bara att stå upp och sjunga och säga, och nu ska jag be på sjunga, utan man lär sig långsamt, lite långsamt. Men idag kommer man upp och sen är man på toppen lite grann och sen blir det inget mer. Men skulle man kunna säga att ni fick lov att bli karaktärer och liksom hitta er själva lite grann på vägen också? Det hjälpte väl grammofonbolaget till med. Jag var den som sjöng de långsamma låtarna lite. Är du ensam ikväll? Och Siv stod för det glada. Och så har det varit hela tiden, tror jag. Ja, det tror jag. Vad har ni tre för inbördes roller när ni umgås? Ja, Barbro är ju systerduktig. Ja. Hon sopar bort smulorna efter oss. Städar efter oss. Ja, hon är fint och grejer. Och Ann-Louise, vad är du för en? Piggelin. Ja. Du är snäll. Alla är snälla. Snälla. Men vad händer när man för er tillsammans då? Den heter ju faktiskt det, tillsammans, den här turnén. Ja, det kan... Vad som händer? Ja, vad är det som sprakar? Ja, det kan vara... För det första så har man ju ett upplagt program naturligtvis. Men däremellan kan det ske väldigt mycket spontana saker som är olika för varje kväll. Och det tror jag att publiken märker, att de får vara med om någonting som kanske inte vi gjorde kvällen innan. Ja, just det. Utan det är mycket spontanitet. Ja. Och det kommer ju med åren att man har den erfarenheten att man törs improvisera. Men vilka är det som, ni har ju varit ute och jobbat ihop tidigare också. Ja. Vilka är det gamla fans som kommer? Eller vilka, vad är det för några som kommer, sitter i publiken? Det är faktiskt alla sorters. Väldigt många i vår egen ålder och de som har följt oss ända från att de var tonåringar. Men det kommer väldigt många unga också. Och det är ganska roligt. Kommer du ihåg när det där raggargänget kom? Ja, alltså det... Och jag var död. Man lite förskräckt. Läder och nitar och sådär. Gud, nu kommer de att störa här. Du, det var... mest underbara gäng jag har träffat på. De kunde varenda låt. De sjöng med på alla låtar. Och de var från Örebro. Ni måste ju sjunga hitsen. Det är ju inget att tramsa med att sjunga något nytt. Och sen satte det här fart också, tror jag, när vi gjorde Melodifestivalen. Vi var såna här pausfåglar. Melodifestivalen. Ja, och gjorde Erik Sades Manboy och vad heter den andra? Pensionär. Alltså, över 1 miljon på YouTube har sett detta. Alltså. Vad bjussigt. Vi har ju med oss Lill-Babs också på telefonen. God morgon, Barbro. God morgon på er. Ska det bli kul att åka? Men man ser ju inte henne på riktigt ju. Nej, det är stillbild, Siva. Nej, det är bara... Men man hör Barbro på riktigt. Var är du någonstans, Barbro? Jag är på Mallorca. Hälsa på Malin. Ja. Och spelar golf, Seppo. Och spelar golf. Ja, jag vet. Jag har haft ischias. Det är därför vi har en oavslutad match. Oj då. Ja. Som Barbro leder lite grann. Jaha. Ja. Barbro, vad ser du mest fram emot inför vårens turné? Ja, först och främst att träffa tjejerna igen.
För vi har så vansinnigt kul. Vi är lite galna alla tre. Men vi är bra på att åka på turné nämligen. Vi har gått i de här gamla skolan och vi tar hand om varandra och vi har väldigt kul efter föreställningen, under föreställningen. Ja, alltså det ska bli så otroligt kul, tjejer. Ja. Mm. Det tycker vi också. Vilka av dina hits tänkte du utlova? Ja, alla. Vi har ju, hur långt är våra potpourri som vi har? Är det 26 minuter, 24 eller 26 minuter. Och det är massor med låtar. Och jag ser fram emot när du, Siv, när jag sjunger jag är en tuff brud i lyxuppackning. Och så kommer från Sivan. Men det var för länge sedan. Nej, det var jag. Det är jag som sjunger det. Ja, det är du. Det är jag som sjunger. Har du glömt det? Vilken? Ja, men det var för länge sedan, så länge sedan. Ja. Det är jag som sjunger det. Det är jag, inte du. Åh, visst fan. Det är inte ja. Det är det ju. Att vara bra på att turnera, då ingår det att äta gott och dricka gott. Gör ni det? Ja. Ni tar hand om varandra också. Ja. Äta. Ja. Men vad är då tricket med att turnera bra? Att vara duktig på det? Vad gör man då? Alltså, vi har ju rutin på det här. 59 börjar jag turnera. Alltså, man vet ju vad man ska göra och inte göra för att orka upp nästa morgon. Du kastar inte ut hotellrumsinredningen Nej, längre? Nej, vi gör inte det. Vi njuter, vi har roligt. Vi pratar konst jättemycket. Målar. Och, Turner pratar vi om. Vem är det? Turner? Ja! Jag som målar en Turner. Jag tror att vi snackar om Tina Turner. Det var fan... Nej, så alltså det är roligt det här. Barbro, vi hörde ju här lite brusigt. Vad var det du försökte säga? Nej, jag bara säger att tjejerna är fantastiska på att måla. Är det jag som står för tavlorna? Bra, Barbro. Ja. Får jag berätta, du måste ju stänga av telefonen i logen när du går upp på scen nu igen. Kommer du ihåg att berätta det? Så jävla roligt. Får jag dra den? Ja då. Barbro har ju så otroligt snygg hörapparat. Mm. Ja. Det är bara lite, man ser ingenting. Men den är kopplad till telefonen. Ja. I know, så hon inte stänger av telefonen, ligger i logen när hon sjunger, så kan det ringa och då hör hon det. Det går ju inte att sjunga då. Det har hänt några gånger. Ja. Vad är det? Berätta för dig. Det är alltid fel tonart, va? Det är fel tonart, så det är lite svårt att fortsätta sjunga. Ja, du får stämma telefonen i rätt tonart. Ja. Tack, Barbro. Ja. Njut av Mallorca och tack så mycket för att ni kom hit. Puss, Barbro. Var börjar ni och vilka datum? Vi börjar den 1 februari i... Uppsala, ja. Nej, var det inte den 5? Nej. Nej, det är helt väg. Ni har en turnéledare med er också. Ja, det har vi. Trevligt. Som tur är. Det här kommer gå bra. Det kommer gå jättebra. Ja, så roligt att ha er här. Ja. Trevlig helg och också lycka till med försäljningen. Hej då, Barbro. Hej. Hej då. Hej.